Här kommer fortsättningen på kärlekshistorien. Telefonsamtalet. En dialog. Anna tänker på Ali. Hon tyckte mycket om dejten. Hon tyckte mycket om Ali. Hon ringer Ali. Ali svarar i telefon. Hallå, det är Ali. Hej, det är Anna. Hej Anna, kul att du ringer. Hur är det? Det är bra. Jag ville bara tacka för senast. Jag hade verkligen en jätterolig kväll. Jag med. Det är min favoritrestaurang. Vi kan gå dit igen någon gång. Ja, gärna. Men jo, jag tänkte... Det går en film på bio som jag gärna vill se. Vill du se den med mig på lördag? Ja, så roligt. Vad är det för film? Det är en komedi med lite kärlek. Jag tror den är bra. Det låter jättebra. Vilken tid ska vi ses? Filmen börjar 6, så vi kan väl ses utanför bion 5:30. Det blir bra. Kul! Kul, då ses vi på lördag. Ja, vi ses då. Hej då. Hej då.